Vi är målat andra hållet, Björn. Ja då, ursäkta så jag skrattar mig. Går vi ut och ha jävligt roligt. Inget deppande. Är ni igång? Vi måste försöka slå två pass i alla fall. Över. Vi tar kort snart om. Offside! Nej. 2 meter! Den har du, Jimmy. Han kom aldrig fram utan studs. Vad fan? Men Björn. Jag skjuter! Precis lika dalamål var enda jävla mål! Stå! Gick ändå en bit. Släpp bollen! Vad fan gör du? Grabbar, går bra? Ett jävla slagskatt.